Jag behöver den här saken för att jag behöver din mamma den. För att hon... Spring. Hur fan är det med pengar? Hur gick det med pappa? Jag fiskar så mycket. Kolla lite så här. Brum. Ja, jag tror jag kan ta den här rosa, men jag tycker inte om rosa. Ja, men det finns inga negersfötter, men du kan väl kolla till höger. Jag lurade dig. Nu har jag väldigt många negersvarta. Och nu så sticker vi kompanjoner. Dun. Ja, jag går med dem tror jag. Hejdå! Ja, men du vill ha ett jävla rosa. Gurka. Men alltså, nej, fy fan. Nu ska jag öppna garaget. Oj, vad händer med här? Vi ska öppna garage. Nu din jävla sån där dörr till kartoffel. Nu ska jag öppna den här. Nu. Hör, jag tror du ska vrida på den och sen säga vänster. Men jag kan inte ta vänster. Men vad fan, vad fan är det med den? Jävel! Jag vill inte ens kunna det. Men jag tänkte nästan det, va? Det kan ju funka att öppna en brevlåda. Så ska alla gå ner på knä för de ska kunna licka mig. Klapp. Ja, fan. Du. Vad fan. Du. Min Nickelodeon. Ay caramba. Varför det?